Ja, Estelle, hur är läget nu när storslalomen blev inställd igår? Nej, men det känns okej faktiskt. Det var för mycket vind för att det skulle kunna gå igår, så det är nog bättre att den blev inställd. Men jag hoppas verkligen att vi får köra imorgon. Ja, precis. Alltså, du var ju på toppen igår och kände den här vinden. Kan du beskriva hur det var? Ja, jag kunde knappt gå ut så här. Så nej, det var... Alltså, jag har inte varit med på något sånt faktiskt innan. Så ja, det blåste jättemycket, men ja. Alltså, hemifrån i Sverige så är det har höjts lite kritiska röster mot att OS går här. För att det är så kallt och det är så blåsigt och så. Vad säger du om hela det? Ja, vi är inte så vana att ha det så kallt faktiskt. Eller vi var inte så vana innan vi kom. Jag trodde inte att det skulle vara så kallt heller. Så det var lite svårt i början att komma i där. Och träningen kändes inte jättebra. Alltså, man var helt stel och så. Men nu är det lite varmare. Ja, lite varmare. Det är bara 10 minus eller 15 minus. Men det känns helt okej. Ja, grejen är det mesta. Alltså, det mesta är vinden. Om det är ingen vind imorgon så blir det bra, tror jag. Även om det är lite kallt. Vi är lite vana nu faktiskt. Man får bylta på sig lite kallt. Men du, hur påverkar det dig då att storslalomen blev inställd? Alltså, nu får du ingen genomkörare inför slalom. Nej, men jag tänkte inte så mycket på det. Så det spelar ingen roll för mig. Det blir ju inställd, så man får tänka på vad som kommer efter. Men det känns bra för slalomen, tror jag. Vi får se helt enkelt. Jag tror att jag kan åka ganska bra. Backen passar mig, snön också. Så det blir kul.